Snön har vi Formula 3. Kommer att bli och skotta 2-3 timmar. Det är så jävligt mycket snö, man ser fan inte var sån här skot. Bra som helst, men det blev gode grobben. Ja, då ska vi lyssna och testa den här och se vad han går för. En grym maskin.